Hej! Sidan 153 i boken Matematik 2a. Den här sidan handlar om grafisk lösning av ekvationer. Här kan vi lösa ekvationer med hjälp av grafer. Så om vi har en graf kan vi lösa ekvationen. Här har vi en linjär ekvation, betyder rät linje. Och här har vi en andra grads funktion, andra grads ekvation och inte rät linje utan vi har en kurvig eller kurva som ser ut så här. Ekvationen till den här linjen är 2x minus 6. Och hur löser vi den här ekvationen? Vi löser genom att titta på grafen och vi går till den här punkten som är lösningen. Skärningspunkten mellan den röda linjen och x-axeln. Här är x-axeln och röda linjen. Och det finns den här punkten, skärningspunkten, där x är lika med 3. Så x är 3, lösningen till den här ekvationen. X lika med 3. Svar är x lika med 3. X kallas också för funktionens nollställe. Betyder när y är 0. Hur mycket är x? Alla punkter som ligger på x-axeln här har y 0. 0, 0, 0, 0, 0. Men vi är inte intresserade av alla punkter utan bara av en enda punkt här. Och det är den här punkten. Skärningspunkten mellan x-axeln och vår ekvation eller vår linje. När y är 0, hur mycket är x? X är 3. Så punkten 3 och 0. Men lösningen är bara 3. Lösningen till ekvationen. Vi kan lösa den här ekvationen också på vanligt sätt. Vi sätter y lika med 0 och löser. Minus 6 kan vi flytta till andra sidan, till höger sida, så blir 2x lika med 6. Sen tar vi och delar höger och vänster med 2 så får vi x lika med 3. Men man måste lära sig lösa ekvationer grafiskt också. Ibland kanske får man en sån graf och inte y lika med någonting utan vi måste själva bara läsa av helt enkelt. Och det är mycket enkelt. På samma sätt kan man lösa av grafer när det är andra grads funktioner. Nu har vi till exempel y lika med x upphöjt till 2 minus 4. Och nollställen är när y är 0. Hur mycket är x? När y är 0 här. När y är 0 betyder den här punkterna som ligger här. Och vi är intresserade av den här punkten och den här punkten. De här två punkterna. Hur mycket? Här är x2 och här är x minus 2. Så lösningen för den här ekvationen grafiskt är x lika med 2 och minus 2. Plus 2 och minus 2. Så. Men vi kan lösa det också algebraiskt. Och det är x upphöjt till 2 minus 4 lika med 0. Man tar minus 4 till andra sidan så blir x upphöjt till 2 lika med 4.
Sen tar vi roten. Och så x blir roten ur 2. Antingen, eftersom det är x, så antingen plus 2 eller minus 2 här. Så vi skriver x lika med plus minus 2. Och sen här, ekvationer kan lösas på 2 sätt. Antingen så räknar man på vanligt sätt och det kallas algebraisk lösning, eller rita grafer och läsa av x för en eller flera skärningspunkter. När det är andra gradsfunktioner så finns det mer än en skärningspunkt. Som vi ser här, så lösningen var, vi hade 2 lösningar för samma y. När y är 0, x har 2 värden, antingen 2 eller minus 2. Men för sådana ekvationer finns bara en skärningspunkt. Det är linjär, det är en linje, en rät linje. Så det var allt om sidan 153. Ha det så bra.